Det händer mycket här, men låt oss börja med Syrien. Man har lite grann hållit andan. Ska det hända i natt? Ska USA attackera eller inte? Men det har inte hänt, Stefan Borg. Välkommen. Ja, tack. Nej, jag tror man väntar därför att USA vill nog ha med sig Storbritannien och Frankrike som deltagare i en gemensam attack mot mål i Syrien. Och de har inte riktigt bestämt sig för vilken grad de ska delta. Ja, alltså, det har de nog gjort. Men rent formellt så ska det till exempel i London hållas ett regeringssammanträde idag som kommer att handla om detta. Och sen efter, när det då är klart, och exakt hur långt de har kommit till Frankrike vet jag inte just nu. Men när detta då liksom är formellt taget där, så kommer det här kunna ske när som helst. Trump är ju snabb med stora ord och Twitter, men är det här det rimliga svaret på kemgasattacken i Douma? Ja, vi vet ju ännu inte med säkerhet vad som har hänt. Det är ju utredare, inspektörer från OPCW, den här organisationen som ju tidigare utrett brott mot de här lagarna mot användningen av kemvapen. De kom ju till Syrien nu under helgen och ska göra en granskning av detta. Så här ingriper man ju då innan det finns bevis framme på bordet exakt vad som har skett. Och det finns ju indikationer på att de kommer att ingripa före de här resultaten finns. Exempelvis på syriska baserna så är det nu tomt. Ja. Militärerna har flytt. Och man har också sagt att det är kanske inte alldeles lämpligt att flyga i det här området de närmsta 72 timmarna. Så, ja, det är civila kommer väl att hända? Precis, det är civila luftfartsmyndigheter som varnar för det över östra Medelhavet. Mm. Nej, och hela överraskningseffekten som man kanske egentligen normalt sett hade velat ha med en militär insats, den finns ju inte längre. Utan här har ju Trump väldigt tydligt gått ut och sagt att det här kommer att ske. Så att då många har hunnit sätta säkerhet och ta bort material och personal. Och, ja, och på andra sidan finns ju också Ryssland tillsammans med Al-Assad. Och ja, den konflikten trappas ju upp också. Ja, och där har svaren från Ryssland har ju varit lite varierande, men de mest kan man säga extrema har ju sagt att då kommer vi att ingripa mot de som attackerar. Det vill säga man kanske kommer att försöka skjuta ner kryssningsrobotar, vilket är möjligt för de flyger ungefär lika fort som ett vanligt trafikflygplan, bara det att de flyger lågt. Så det kan vara svårt att hitta dem, men det är inte helt uteslutet. Var skulle vi då befinna oss egentligen säkerhetspolitiskt? Ja, då får man nästan koppla det här till Skripal-affären och det är liksom det nya kalla kriget som man talar om. Det blir ju ännu sämre stämning mellan väst och Ryssland. Och det komplicerar ju situationen i Syrien väldigt mycket, därför att det försvårar ju möjligheterna att komma fram till en lösning som får ett slut på det här kriget om man kommer in i en återuppbyggnadsfas. Mm. Du är själv på väg till Syrien. Vad är det du ska göra, har du tänkt? Jag håller på att packa för att åka dit, och vi vill ju titta då bland annat i det här området i östra Ghouta i närheten av Damaskus där den här kemvapenattacken har skett. Och sen vill vi naturligtvis, om det nu kommer attacker från USA och andra länder, så vill vi också titta på vad hade de för effekt. Och sen så skulle jag vilja åka ner till södra Syrien, till Daraa-området där alltihopa började för över 7 år sedan. Ja, och den hårt prövade civilbefolkningen har ju blivit ännu mörkare utsikter för att de ska få någon slags rimlig vardag. Hur står det till just nu? Ja, alltså det är ju extremt svåra levnadsförhållanden. Det är ju över 10 miljoner människor som är beroende av daglig humanitär hjälp med allt egentligen. Det finns ju inte vatten, mat, el. Det är fruktansvärt primitiva levnadsförhållanden. Sjukvård inte minst saknas också, så att det är en extrem situation. Ändå väljer många att stanna i landet, för de vill ju vara där. Men det är väldigt tufft att leva i Syrien. Mm. Mm. Du, kan Trump efter att ha skrivit sådana här, formulerat sådana här Twitter, kan han backa från den attack? Det känns ju som svårt. Det skulle i så fall han få äta upp att han fegar ur och inte genomför det som han har hotat med. För att det har varit rätt extrema formuleringar som vi ser, inte minst i den här tweeten. Mm. Riktat rakt mot Ryssland. Ja, så jag tror att han, oavsett vad Storbritannien och Frankrike säger, så kommer säkert USA slå till. De har ju robotjagare i östra Medelhavet som är färdigt att skjuta med kryssningsrobotar in över Syrien. Så den militära beredskapen, den finns ju där. Mm. Tack så mycket, Stefan Borg, och res försiktigt också. Ja. Det ska jag.